dan. Ja, det är väl bara att sätta igång. Jag håller upp den här, Lars. Nej! Det var ett litet skutt rätt upp i den där hålan. Ja, och det är ju starka vampirer också, han har ju sånt här. Ja, en bra metod det här. Hade det nu varit upp Ferguson så hade ju transmissionen gått sönder direkt. Men Ford som klarar ju det mesta. Ja, det var en jävla hål där faktiskt. Jag tror, ja. Men nu är det lite fast i alla fall. Har du kört fast sådana gånger förut, Anders? Nej, aldrig. Nu är det alltså söndag mitt på dagen och vi är tillbaka där vi startade. Igår, tidigt på lördag morgon. Så var det med den bilden.